allihopa! Jag hoppas verkligen att allting är bra med er. I den här videon så har jag tänkt att göra en buy and try-video. Och för er som är nya på min kanal eller som inte har sett den här typen av videos innan, så brukar jag göra detta varje månad. Och oftast brukar jag göra det i början av månaden, men den här och förra månaden har jag varit lite försenad. Men det var därför jag tänkte att jag gör den här videon lite in på månaden också, så att det blir lite mer jämnt. Det går i alla fall till så här att jag brukar testa ut cirka 5 skönhetsprodukter varje månad. Och sen i slutet av månaden, eller liksom i mitten vid det här tillfället, så brukar jag recensera grejerna som jag har testat. Och sen också prata om grejerna som jag kommer att testa i den kommande månaden. Så idag kommer jag då visa er först och främst grejerna som jag har testat ut i maj. Och sen kommer jag visa grejerna som jag nu kommer att testa ut i juni. Det kommer också finnas en spellista i beskrivningen med alla mina buy and tries om ni vill komma ikapp lite grann och kolla på dem jag redan har gjort. Den första produkten som jag testade ut i maj var ett torrschampo ifrån Schwarzkopf. Och detta heter Got to be Rocking It Dry Shampoo. Och anledningen till varför jag ville testa detta från början var för att jag har bara testat Batiste torrschampo, och problemet som jag har haft med dem är att håret blir så här ganska fräscht i kanske en halvtimme framåt när man har sprayat i det i håret. Men sen typ efter det så brukar mitt hår bli nästan ännu mer fett än vad det var innan. Och det är lite det problemet jag har haft med detta också, så det kan vara så att bara torrschampon inte funkar på mitt hår. Men jag vet inte riktigt, så att min recension på den här är att för mitt hår så fungerar den inte. Den luktar väldigt gott dock, och det är väldigt bra pris på den, så jag tycker att ni ändå borde ge den en chans och se om den funkar för er. Nästa grej jag testade ut var ett balsam, och detta kommer ifrån Garnier och heter Densify för synligt fylligare, tjockare hår. Jag tror att jag ska sluta med att testa ut balsam i mina buy and tries, för det är inte så jättelätt att recensera dem faktiskt. Balsam är inte någonting som är, alltså de har inte så stor skillnad emellan varandra, utan alla balsam är ganska lika. Jag upplevde väl inte att jag fick så här väldigt synligt tjockare hår eller fylligare hår med det här. Mitt hår blev glansigt och lättare att kamma ut, och det är typ det enda jag förväntar mig från ett balsam. Men om man ska recensera utifrån vad det står på förpackningen, gud jag kan inte prata, så liksom gjorde den inte det stod att den skulle göra. Men jag skulle väl ändå köpa den här igen, för som sagt, jag har inte jättehöga krav på balsam, och därför ska jag nog inte testa ut fler. Sen testade jag även ut 3 stycken sminkprodukter i maj, och den första är ett rouge ifrån Viva La Diva. Och färgen som jag har heter 2 Lady Love. Och det jag gillade med detta rouget var att det är väldigt pigmenterat. Jag kan swatcha. Så ser det ut. Och det var också väldigt lätt att blanda ut. Och färgen var också en väldigt fin så här, ja men neutral färg, fast ändå mörkare än de rouge som jag redan har. För jag har väldigt mycket så här, alltså ljusrosa, lite korallaktiga rouge som är de enda jag använder. Så jag tyckte att det var kul att testa en ny färg, och jag gillar verkligen konsistensen på den. Så att det här är definitivt ett rouge jag kan rekommendera. Och priset är också väldigt, väldigt bra. Jag tror det kostar runt 60 kronor. Sen testade jag också en till grej från Viva La Diva, och det är ett läppstift. Och färgen som jag köpte heter 17 Toffee. Och det är en väldigt så här bruntonad, nude, väldigt naturlig färg. Det jag gillade med detta läppstiftet var att det var väldigt krämigt, det gled liksom på läpparna. Och jag skulle definitivt köpa ett till läppstift från dem. Hållbarheten var väl inte på topp, alltså just för att de är så krämiga så brukar de inte hålla sig jättelänge. Och den sista grejen som jag testade ut i maj var ett lipstain ifrån NYX. Och detta är deras Soft Matte Lip Cream, och färgen heter Sydney. Och på förpackningen så ser ni att den ser väldigt så här babyrosa ut. Och som alla andra sminkprodukter, nästan alla gör det, så oxiderade den. Den blir alltså mörkare på läpparna när den har suttit där ett tag. Och jag älskar färgen, det är verkligen en sån färg som jag har på mig varje dag. Dock så upplevde jag att den torkade ut läpparna lite grann, just för att det är liksom, man applicerar det som ett läppglans och sen så torkar det matt på läpparna, och då blir det väldigt lätt torrt. Så det är väl det enda jag har att klaga på, men det finns en väldigt stor, ett väldigt stort färgutbud, så det finns massa olika färger att välja mellan. Så jag tror att jag skulle köpa ett till sånt här om jag fick tillfälle, men då måste man vara noga med att liksom så här verkligen ha på sig läppbalsam under, annars kan det lätt torka ut läpparna. Nu går vi vidare till grejerna som jag hade tänkt att testa ut i juni. Och det första jag har kommer ifrån Elvital och är en hårprodukt.
Och det här är någonting som de kallar för Miraculous Elixir. Och det här är då typ en inpackning fast i sprayform. Och det här står att det är för färgat hår och slingor. Jag har ju tonat hår som ni redan vet. Jag hade ju blont hår när jag var liten. Men även igår kväll så slingade jag lite ljusa slingor. Så jag tyckte att den här produkten var ideal för mig. Och det är i alla fall någonting som man ska spraya i håret när man är i duschen efter shampoo. Så bara sprayar man lite i handen och så här kramar in det och så sköljer man ur. Och jag har bara testat den en gång. Då kommer jag inte säga vad jag tycker om den, för det får ni vänta till nästa recension i juli sen. Men jag har faktiskt ganska höga förhoppningar på den här. Och jag förväntar mig att den ska ge mycket glans och vara väldigt len mot håret. Nästa sak är också en hårgrej, men det är mer av en stylingprodukt. Och alltså jag tror seriöst inte att jag har en enda stylingprodukt. Jag brukar inte styla mitt hår för det finns inte jättemycket att göra med det. Jag har väldigt platt hår och inte så mycket volym direkt. Så därför så köpte mamma detta till mig och det heter L'Oréal Paris Wave. Och det heter L'Oréal Wave Creating Spray. Den här produkten ska man i alla fall spraya i fuktigt hår, alltså typ efter man har tvättat håret till exempel, eller bara om du blöter håret utan att schamponera det eller någonting. Så ska man spraya i det här och så kramar man in det, masserar in det lite grann och sen så ska man då använda hårfön, alltså hårtork. Och så ska det då liksom bli lite vågigt hår. Och jag tänker att det här kan vara skitsnyggt i sommar om man vill ha lite så här vad heter det, beachy waves, alltså lite så här trassligt, snyggt strandhår. Jag tycker det är jättefint i alla fall. Så jag hoppas att den här produkten kan ge mig det i alla fall. Så den här har jag också höga förhoppningar på. Sen tänkte jag faktiskt att jag skulle testa ett rouge den här månaden också. Och det här kommer ifrån Wet n Wild. Och det är oftast mamma som brukar välja ut grejerna till mig som jag testar. Och det tycker jag är jätteroligt, för då blir det lite som en glossy box. Jag vet inte riktigt, men jag blir oftast nöjd med produkterna för mamma känner mig väldigt bra. Så detta rouget heter i alla fall Pearlescent Pink och det medföljer även en liten borste om man vill använda den. Dock så skulle jag nog inte rekommendera det för den var väldigt sträv. Men det jag tyckte om med det här rouget är att det är också väldigt, väldigt pigmenterat. Och sen så är det liksom ganska koralltonat rouge och jag har inte jättemycket i den färgen. Jag har mest rosa rouge, alltså verkligen så här små gulliga ljusrosa rouge. Så det ska bli jättekul att använda den här i sommar, för den har även lite guldglitter i, så att jag tror att det blir en väldigt fin så här lyster till kinderna. Nästa grej är en sminkprodukt också, och det här är en ögonskuggspalett som jag har velat testa så sjukt länge. Och den har äntligen kommit till Sverige och mamma överraskade mig med den här för några veckor sedan. Och jag har dock hunnit använda den lite grann, men det är Maybellines The Nudes Palette. Och den här finns på H&M. Så den är väldigt lätt att få tag i. Ifall jag skulle tycka om den här väldigt mycket så är det lätt för er att få tag i den. Och den här innehåller då 12 stycken ögonskuggor som är liksom, det finns matta, skimriga och sen så finns det även lite så här glittriga ögonskuggor. Men det jag gillar med den här är att det finns, även fast det är väldigt neutrala skuggor, så är den väldigt så här, den har mycket variation. För man har de här vanliga liksom matta bruna färgerna, en matt svart färg. Men man har även de här liksom guldiga och kopparaktiga skuggorna som jag älskar att ha på sommaren. Så det här är också någonting jag verkligen ser fram emot att testa. Sista produkterna som jag ska testa är två stycken läppprodukter från Maybelline New York också. Och de här heter Color Drama. Och de här är inte nya direkt, de har funnits ganska länge, men jag har dock aldrig testat dem. Och de här fick jag ut av mamma i avslutningspresent bland annat. Men jag tror att de här kommer att medverka i min nästa haul som kommer på torsdag. Så då får ni veta lite mer om dem. Men färgerna jag har heter i alla fall 140 Minimalist, som är en ljusrosa färg med lite skimmer i. Och den andra färgen heter Love My Pink och är typ en fuchsia-aktig färg. Så det var allting för min buy and try-video. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. I så fall kanske ni kan ge den tummen upp. Och glöm inte att kommentera nedanför vad era favoriter har varit i maj månad. Eller någonting som ni ser fram emot att testa i juni. Eller om ni har testat något av det jag ska testa. Eller något sånt där bara. Sen som vanligt får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!